So since 2010, when Orbán was first elected, democracy in Hungary slowly became non-existent. Vad är det rätta att göra? Bör man lämna Ungern för att säga att jag stödjer inte det här systemet? We don't want to leave. We like it here, but he and the Fidesz makes it impossible to stay. About 2,000 Hungarians have protested outside parliament in Budapest, saying press freedom is under threat following the closure of the country's leading leftist newspaper. Sedan 2010 har Ungerns demokrati förändrats. Och 2018 kategoriserades Ungern som det minst demokratiska landet i EU i amerikanska Freedom House demokratiindex. Landets regering har kritiserats för inskränkningar i press- och yttrandefriheten, rättsstatsprinciperna, minoritetsrättigheter och akademisk frihet. The Hungarian government issued a decree last Friday to ban gender studies programs. Vi moderater har varit väldigt tydliga med att vi tycker att måttet är rågat. Jag tycker att Viktor Orbán har passerat alla gränser. De tid från waarschuwen is nu echt voorbij. We moeten opkomen voor de Hongaarse bevolking die structureel benadeld wordt door haar eigen regering. EU bildades efter andra världskrigets slut. Nu ville staterna bevara freden och samarbeta inom ekonomiska och demokratiska frågor. Just den demokratiska aspekten är även idag en av grundpelarna inom EU. Idag finns det krav på att medlemsländerna är demokratiska. Det regleras i Lissabonfördraget och i EUs grundläggande stadgar. Men vad händer när EU-länder börjar bryta mot de demokratiska värderingarna? Det här är en gammal byggnad som har funnits i 200 år. Och nu går vi över i en nyare byggnad. Jag heter Sara Svensson och jag är statsvetare här på Centraleuropeiska universitetet där vi befinner oss nu. Och när jag kom hit på 90-talet, så när jag tänker tillbaka, och som jag också vet att jag tyckte då, var att det var en väldigt positiv och optimistisk stämning. Sen då så började det ändras någon gång under 2000-talet. Sedan den nuvarande regeringen valdes 2010 med Viktor Orbán i spetsen. Så idag är det då, ja, det finns en väldig besvikelse och jag hade ju inte trott att vi skulle ha det så här. Sen 2010 så har viktiga delar utav demokratin i Ungern nedmonteras. Och det handlar väldigt mycket om rättsväsendet. Man har försökt få mer politiskt inflytande över domstolar och domare. Det har också att göra med massmedia och att politiken har haft ett större och större inflytande över massmedia. Det har också att göra med kunskapsproduktionen i landet, där politiken har gått mer och mer in för att styra vad det är tillåtet att lära ut och forska om på universiteten. Här inne på Center for Policy Studies jobbar en kollega till mig som satt inne i det här rummet, som direkt drabbats av regeringens politik, för de forskar inom migration. Och det har införts en ny lag som lägger straffskatt på det. Så att hon kan inte just nu forska. 2016 la regeringen fram nya regler och lagförslag som gör att inte bara enskild forskning utan hela universitetet som Sara jobbar på riskerar att läggas ner. Vi lever ju under en väldigt osäkerhet. Så att i 1,5 års tid så har vi ju levt med att rekrytera studenter, med att ansöka om forskningsbidrag, med att sätta upp intervjuer utan att veta om universitetet överhuvudtaget kan finnas kvar. So this is a very popular sign right now. You can find it everywhere in the city, which is a kind of a solidarity sign towards the university, which is right now still under attack by the government. Hungary is the first country in the European Union which tried to ban a university from operating within the European Union. Nene, kan du monta här? Kom igen! Hej! Hej Anna! Ja, ska vi... Jättebra! Ska vi gå till trådstationen då? Ja, vi tar bussen. Ja, det gör vi. Jag heter Hanna, det här är Norsi och Zita. Jag är 16 och de två är 17 år gamla. Vi går i 10:an som motsvarar andra klassen i gymnasiet, så vi har 2 år kvar tills vi ska ta slutexamen. This is a textbook of my little brother from 5th grade. It is titled Love for the Homeland.
like this page. Oh my god. Love for our country is like love for a parent or friends. Patriotism is even more important than our own needs. Jag tror i Ungern och också på andra ställen som i Polen till exempel, då försöker man föra in det här fosterlandskärlek och den typen av saker ganska tidigt i undervisningen i skolan. Och det är också ett exempel på hur politiken blandar sig i kunskapsproduktion i samhället. Fidesz ses ju som ett högernationalistiskt parti, och det bygger på en väldigt konservativ grund och en samhällssyn. Det är också en väldigt stark fokus på nationens suveränitet och den här idén om att det finns ett sant ungerskt folk. Och där exkluderas ju ofta minoriteter, språkliga minoriteter, romer eller folk som inte passar in i den här normen vad det gäller till exempel familjevärderingar och livsstil. Och då blir man liksom helt enkelt exkluderad ur folket. Och det är väl den här samhällssynen och den här världsbilden som ett parti som Fidesz bygger på. I valet i Ungern blev det som väntat seger för den sittande premiärministern Viktor Orbán. 2018 vann Fidesz parlamentsvalet för tredje gången på raken. Det är Ungerns största parti och nästan hälften av befolkningen röstade på dem. Allra störst stöd har partiet utanför de större städerna. Men på EU-nivå så växer kritiken allt större. Övriga nyheter. EU-parlamentet har för första gången sagt ja till att ta till EUs tyngsta medel mot Ungern, som till slut skulle kunna leda till att landet förlorar sin rösträtt. Enligt en majoritet av parlamentarikerna har Ungerns regering systematiskt brutit mot grundläggande demokratiska principer. EU vill ju att Ungern ska anpassa sig till demokratikriterierna helt enkelt. Ungern är inte en diktatur än så länge, men den går ju åt ett väldigt auktoritärt håll. Och det man är orolig för från europeiskt håll, det är ju just att man fortsätter på den vägen. Azt a Magyarországot fogják elítélni, amely fellázadt és fegyvert fogott a világ legnagyobb hadserege a szovjet ellen, és súlyos véráldozatot hozott a szabadságért és a demokráciáért. Magyarország megharcolt a szabadságáért és a demokráciájáért. Most itt állok és látom, hogy azok vádolják Magyarországot, akik örökül kapták a demokráciát, akiknek nem kellett személyes kockázatot vállalniuk a szabadságért, és most ők akarják elítélni az antikommunista, demokratikus ellenállás magyar szabadságharcosait. Als landen toetreden tot de Europese Unie, dan verbinden ze zich aan de gedeelde Europese waarden. Als een EU-land deze Europese waarden aan zijn laars lapt, dan geeft artikel 7 van het EU-verdrag de mogelijkheid om op te treden tegen dat land. Tisztelt képviselők! Azért állok most itt és védem meg a hazámat, mert a magyarok számára a szabadság és a demokrácia, a függetlenség és Európa becsület kérdése. Ezért mondom, hogy az önök előtt fekvő jelentés sérti Magyarország, sérti a magyar nép becsületét. To stop to say here, oh, it's an action against Hungary, an action against the Hungarian people. You are not Hungary, you are the government of Hungary and the leader of a political party. I will be the first to be against measures or sanctions against Hungarian people, the Hungarian country. These sanctions have to be especially directed against the Hungarian government. The corruption and the problems lie in the Hungarian government, not in the Hungarian people. I really think Hungary should stay in the European Union, but I'm not sure we will, because I sometimes I'm really afraid they just like tell us to leave, like, okay, we had enough of you, just leave, and then things will get worse. This is very important, especially for the youth in your country, to understand that even if the setups of a democracy is existing in a country, even if there are elections in a country, it can be still an autocratic, oppressive regime where the people doesn't have the, you know, right or the real opportunity to raise their voices, to raise their counter opinion against the government and so on. Det är ett väldigt dilemma, för man tänker också någonstans, vad är det rätta att göra? Bör man lämna Ungern och för att säga att jag
stödjer inte det här systemet? Eller är det bättre att vara kvar för att bidra till en annan, vara en annan röst? Det är ändå svåra etiska frågor som jag inte trodde att jag skulle behöva ställa till mig själv.